Jag är inte så van vid att prata för folk. Det här är en bok som heter Torka aldrig tårar utan handskar. Alltså det är den första delen i en trilogi. Det kommer tre böcker. Det blir också en tv-serie. Jag har lite svårt att prata om den här boken, för det här är en bok som är mycket mer än bara en bok för mig. Ja, om jag börjar gråta, bry er inte så mycket. Tänk på mig som en gravid kvinna. Svårt att säga vilken vecka. Torka aldrig tårar utan handskar är, som sagt, det är inte bara en bok för mig, utan det är ett hedersuppdrag att få återupprätta och berätta äntligen om alla de som inte längre finns med oss. Och kom ihåg att det var en tid som var, ligger bara 30 år bak, men en helt annan tid än nu. 1985 så skrev Expressen att äcklet och avsmaken vältrar sig över läsaren. För att jag skildrade homosexuella, och det var ingen som reagerade på det. Det var fullt normalt tilltal till homosexuella personer i det här landet. Jag kunde sitta på restaurang och äta, och då kom det fram någon och sa: hur känns det att sprida AIDS, din jävel, och fimpa i min mat och gå därifrån? Och restaurangägaren gick fram och skällde ut mig för att jag hade svinat ner maten. Eller när Mark och jag åkte till Kia för att köpa bokhyllan Billy. Och någon blir så oerhört provocerad av att se två killar köpa bokhyllan Billy att de jagade oss med kniv. Och polis tillkallades, och polisen var på förövarens sida och sa att ni måste ändå förstå hur provocerade det är. När ni läser den här boken kommer ni bli chockerade. Ni kommer bli chockerade, för ni trodde inte att det var så här i Sverige bara för så kort tid sedan. Men det var så. Där vi är idag är resultatet av människors politiska kamp och faktiskt personligt mod. Vi var jävligt modiga för 30 år sedan. Och om vi glömmer det så kommer det kunna hända igen. Benjamin i den här boken till slut vågar, han är djupt religiös och har förnekat och förnekat och förnekat vad han egentligen är. Tills han plötsligt bryter ihop och säger: jag vill i mitt liv få älska någon som älskar mig. Och det här var en tid då det anspråket, det oerhörda anspråket på kärlek, var något som fortfarande var oerhört. Det tog så mycket mod, bara det att våga säga den meningen: jag vill i mitt liv få älska någon som älskar mig. Vi var så unga, vi hade första gången i historien vågat gripa efter vår frihet. Och så börjar plötsligt våra vänner, människor runt omkring oss, magra av, tyna bort, insjukna och dö i en sjukdom som tidningarna kallade den bögpesten, den nya digerdöden. Sjukdomen som inte går att bota. Och de sa att vi fick skylla oss själva. De sa att det var Guds straff. Eller som en amerikansk präst ordagrant sa: de homosexuella har begått ett brott emot naturen, och nu tar naturen sin fruktansvärda hämnd. Och de som blev sjuka, de blev förnedrade på arbetsplatserna, de blev förnekade av sina familjer, de förvägrades läkarvård, de förvägrades tandvård, och så småningom när de var döda skältes de ner i en svart plastsopsäck som man tejpade ihop och skrev smittofara på. Och det är fyra vänner som tog livet av sig inom loppet av tre, nära vänner, älskare som tog livet av sig inom loppet av 3 månader. Hade det skett idag hade jag varit knäckt. Jag har en annan vän som berättar att han hade sin begravningskostym hängande i en galge på kontoret. För det var så praktiskt. För då slapp man gå hem om när det var begravning. Det var som ett krig som utspelades i fredstid. Resten av samhället fortsatte att leva sina liv som om inget har hänt. Medan vi tynade bort och dog. Jag tror att det här är absolut viktigaste jag någonsin har skrivit och kommer att skriva. Och för mig att få upprätta de här, vackra männen som inte fick leva sina liv. Och om ni säger, jag är ung och så hålls jag, jag omhåller bakifrån av ett par anonyma händer. Sanningen är att den mannen hette Jussi. Och han sa att Valdemars udde på Djurgården var en sån vacker plats att dö på. Och det var där han hängde sig.
I boken heter Lars Åke och det kommer först i tredje boken. Han fyller 30 år. Och han har bara uppenbarligen några veckor kvar att leva. Men han ställer till en fest. En 30-årsfest. En fest på trots. En fest för att trotsa döden. Och vi är på en innergård i Stockholm. Vi har tänt marschaller och facklor. Och han sitter i mitten. Och han är så mager. Han är så avmagrad att hans huvud sticker upp ur en kostym som är alldeles för stor. Som ett litet skelett. Och han är alldeles röd i ansiktet av feber och glansig på ögonen. Och vi sjunger för honom. För vi vill att det ska vara som när vilken 30-åring som helst en ung människa fyller år. Så vi sjunger jag må du leva i 100 år. Och vi vet att han kommer att dö inom 3 veckor. Men vi sjunger ändå jag må du fan leva. Och vi ger honom presenter. Vi ger honom presenter som en jävla motståndsrörelse. Vi ger honom böcker han aldrig kommer hinna läsa. Vi ger honom skivor han aldrig kommer hinna höra. Vi ger honom kläder han aldrig kommer ta på sig. Allt för att fira ett liv som aldrig blev levt. Någon frågade mig, en ung journalist, om han skulle känna skuld. För att han inte var med om det här. För att han inte tvingades igenom detta. Att han inte tvingades se sina vänner dö. Samtidigt som samma vänner, samma fina människor beskrevs som mördare, som beskrevs i Dagens Nyheter som några som kopulerar som djur och som sprider AIDS. Och jag sa nej, du har ingen skuld. Men om du inte lär dig din historia, då äger du skuld. Om du inte lär dig, om du inte tar reda på vad det var som hände, om du glömmer, om du låtsas att det inte har hänt, då har du skuld, för då kommer allt det här att kunna hända igen. Jag ska avsluta med att bara berätta vad titeln kommer ifrån. Torka aldrig tårar utan handskar. Den kommer, allt i den här boken är sant. Allt i de här 3 böckerna är sant. Och det kommer från en ung man, en av de första som dog i AIDS. Han låg på Roslagstulls infektionssjukhus på isoleringen. I outsägliga smärtor. När dödskampen gick in vägde han bara 30 kilo. 30 kilo en vuxen man, och ändå tog det 12 dygn för honom att dö. Han hade för länge sedan slutat att prata. Han låg helt apatisk i sina oändliga smärtor och grät. Han bara grät och grät. Det var hans enda sätt att kommunicera. Och han tog inte emot några besök. Inga vänner, ingen familj. Ingen fick veta att han låg där. För om de fick veta att han låg där, så skulle de förstå att han var homosexuell. Och det måste han skona sin mamma och pappa för att få veta. Så han dömde sig själv som ett straff. Att dö i de här plågorna utan att någon tröstade honom. Utan att någon fanns där för att hålla honom i handen. Och vårdarna, de vårdar honom iförda astronautdräkter, ser ut som. Skyddsrock, munskydd, skyddshandskar. Så det är ett ungt vårdbiträde som vid ett tillfälle har tagit av sig sin handske för att byta. För den har blivit geggig av liggsåret och varet. Och, ja. Och då råkar hon som en reflex få fram sin hand, för han bara grät och torkade tårarna från hans kind. Och efteråt när de kom ut från isoleringen så fick hon en enorm utskällning från den äldre sköterskan. Och som sa, du gör aldrig om det där. Du går inte in till den människan och frågar en som hade törste och vill ha ett glas vatten utan att ha tagit på den munskydd, skyddsrock och handskar. Vad du än gör, torka aldrig tårar utan handskar. Och till syvende och sist handlar detta om vilka människor vi är, vilket samhälle vi lever i. Om vi lever i ett samhälle som torkar tårar utan handskar eller inte. Jag vill att ni läser de här 3 böckerna. Jag vill att ni gråter och chockeras och är arga och upprörs och sörjer med alla dessa vackra, vackra människor som levde här och som inte får vara med oss här idag.